Lektion 1. Att få vänner. Att skaffa vänner kan ibland vara en svår uppgift, särskilt för de blyga bland oss. Jag förstår det fullständigt. Jag brukade vara väldigt blyg och ville inte gå fram till någon jag inte kände. Det kan vara utmanande, men att ta små steg kan verkligen hjälpa. Ja, jag lärde mig att börja med en enkel hälsning kan bryta isen. Absolut. Ett vänligt leende kan göra stor skillnad för att få någon att känna sig välkommen. Jag har märkt att gemensamma intressen ofta gör det lättare att få kontakt med andra. Det är en bra poäng. Att hitta en gemensam grund kan bygga starka vänskaper. Jag är så glad att vi är vänner. Det gör hela skillnaden. Jag med. Här är chansen att skapa fler underbara kontakter tillsammans. Lektion 2. Matlagningsgrunder. Var är löken och vitlöken förstås? De står i skafferiet, precis bredvid kryddorna. Ja, nu kommer jag ihåg. De där ingredienserna är oumbärliga för nästan vilken maträtt som helst. Ja, verkligen. De ger så mycket smak. Vad planerar du att laga? Jag funderar på att göra en läcker pastasås. Det låter utsökt. En god sås kan förhöja en enkel måltid till något alldeles extra. Jag håller med. Har du några hemliga ingredienser som du skulle rekommendera? En nypa röda pepparkorn kan verkligen förhöja såsens smak. Det är en jättebra idé. Jag ska definitivt testa det. Lektion 3. Budgeteringsgrunder. När vi diskuterar ekonomisk planering anser jag att det är avgörande att hantera utgifter effektivt. Absolut. Budgetering kan verkligen hjälpa till att uppnå ekonomisk stabilitet. Vilka strategier föreslår du för att hantera utgifter? Jag rekommenderar alltid att du följer upp dina utgifter för att identifiera områden där du kan minska dina utgifter. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Det är lätt att förbise små utgifter som ackumuleras över tid. Ja, varje liten krona räknas. Har du någonsin provat att använda budgeteringsappar? Jag har inte det, men jag har hört att de kan vara till stor hjälp. De kan ge insikter i dina utgiftsvanor, vilket är ganska fördelaktigt. Jag ska definitivt undersöka det. Effektiv budgetering kan leda till en säkrare framtid. Lektion 4. Självintroduktionsfärdigheter. Jag tror att en stark självpresentation borde fungera bra i alla sammanhang. Absolut. Det sätter tonen för era interaktioner. Vilka element anser du vara viktiga? Jag tror att det är viktigt att börja med ditt namn och en kort bakgrund. Ja, och att nämna dina intressen kan också engagera din publik. Förstår. Vad sägs om att starta en konversation efter introduktionen? Du kan överväga att ställa öppna frågor för att hålla dialogen flytande. Det är en fantastisk idé. Det uppmuntrar andra att dela med sig också. Precis. En engagerande konversation är en tvåvägsgata. Jag ser fram emot att öva på mina självpresentationsfärdigheter.
Lektion 5. Att uppskatta engelska studier. Tack, Sir, för att du delade det bästa talet om att lära sig engelska muntliga färdigheter. Det var verkligen en lärorik presentation. Vad var det som stack ut mest för dig? Jag tyckte att betoningen på praktik var särskilt inspirerande. Absolut. Regelbunden övning är avgörande för att utveckla flit i talet. Jag uppskattade också tipsen om att utöka ordförrådet genom läsning. Ja, läsning introducerar oss till nya ord i sitt sammanhang, vilket är otroligt hjälpsamt. Jag är exalterad över att implementera dessa tekniker i min inlärningsresa. Jag med. Att behärska ett språk öppnar så många dörrar för kommunikation. Ja, verkligen. Jag ser fram emot att dela det jag lär mig med andra. Lektion 6. Att bli sjuksköterska. Vid 24 års ålder hade hon bestämt sig för att bli sjuksköterska. Det är ganska beundransvärt. Hur blev man sjuksköterska i den åldern? Det innebär vanligtvis omfattande utbildning och träning, eller hur? Ja, sjuksköterskeprogram kräver både akademiska kurser och praktisk erfarenhet. Jag undrar vad som inspirerade henne att satsa på ett så ädelt yrke. Det kan ha varit en personlig upplevelse eller en önskan att hjälpa andra. Det är logiskt. Omvårdnad är ett område som kräver medkänsla och engagemang. Absolut. Jag har stor respekt för dem som väljer den här vägen. Jag tror att det är en karriär som kan vara otroligt givande. Lektion 7. Min trädgårdsfunktioner. På min trädgård finns en fin gräsmatta och en livlig trädgård. Det låter härligt. Har du en trottoar som leder till trädgården? Ja, det finns en charmig trottoar som guidar besökarna genom grönskan. Det måste vara en vacker syn, särskilt under blomningssäsongen. Ja, verkligen. Jag älskar att spendera tid utomhus och ta hand om växterna. Trädgårdsskötsel kan vara en terapeutisk aktivitet, eller hur? Absolut. Det gör att man kan få kontakt med naturen och njuta av lite lugn och ro. Vilka typer av växter har du i din trädgård? Jag har en blandning av blommor och grönsaker. De kompletterar varandra fint. Lektion 8. Glädjen i att uppnå något. Jag känner mig lycklig och nöjd med att veta att mina ansträngningar har lönat sig. Det är underbart att höra. Vilka prestationer är du särskilt stolt över? Jag avslutade nyligen ett utmanande projekt som krävde mycket engagemang. Grattis! Ditt hårda arbete har helt klart lönat sig. Jag är exalterad över framtiden och vad jag kan uppnå härnäst. Den entusiasmen smittar av sig. Det är viktigt att fira våra framgångar. Ja, det är näring åt vår motivation att sätta upp och nå nya mål. Jag ser fram emot att höra om dina framtida strävanden. Tack. Jag hoppas kunna inspirera andra längs vägen. Lektion 9. Planer för matinköp. Det är en bra poäng. Låt oss gå till mataffären den här gången då.
Kul att du håller med. Det är alltid kul att handla färska ingredienser tillsammans. Vad har du tänkt dig för vår shoppinglista? Jag skulle gärna vilja köpa färsk frukt och grönsaker till våra måltider. Det låter härligt. Säsongens råvaror är alltid det bästa valet. Absolut. Den är inte bara fräschare utan också mer smakrik. Vi bör också fundera över vilka recept vi vill prova den här veckan. Ja, att planera i förväg gör shoppingupplevelsen mycket enklare. Jag ser fram emot vårt mataffärsäventyr. Lektion 10. Fyrverkerikul. Även om det finns andra sätt att fira, är fyrverkerierna det bästa. Jag håller helt med. Fyrverkerier ger en magisk touch till alla evenemang. Har du någonsin funderat på att köpa fyrverkerier för att använda till ditt eget firande? Jag har tänkt på det. De kan verkligen skapa en minnesvärd upplevelse. Tänk bara på färgerna som lyser upp natthimlen. Ja, det skulle vara hisnande. Säkerhet är dock avgörande när man hanterar fyrverkerier. Absolut. Att följa säkerhetsåtgärder är viktigt för allas trivsel. Jag tror att det är viktigt att hitta en bra plats för att se dem också. Absolut. Fri sikt förstärker hela upplevelsen. Lektion 11. Anpassa affärsstrategier. Jag undrar hur detta kommer att påverka vår verksamhet framöver. Det är avgörande att anpassa våra strategier för att möta förändrade marknadsförhållanden. Precis. Flexibilitet är nyckeln till att bibehålla en konkurrensfördel. Har ni funderat på specifika förändringar vi borde genomföra? Jag anser att vi borde fokusera på att öka kundengagemanget genom digitala plattformar. Det låter som en lovande strategi. Onlineinteraktion kan öka varumärkeslojaliteten. Dessutom kan analyser av kundfeedback vägleda våra justeringar. Absolut. Att lyssna på våra kunder är avgörande för att lyckas. Jag är entusiastisk över de potentiella förbättringar vi kan göra. Lektion 12. Förslag till ledningen. Det är klokt att diskutera detta vidare och föreslå det för vår ledningsgrupp. De behöver veta. Jag håller helt med. Det är viktigt att de förstår de potentiella fördelarna med vårt förslag. När allt kommer omkring leder välgrundade beslut till mer effektiva resultat. Eller hur? Absolut. Jag tror att våra insikter kan påverka deras strategi avsevärt framöver. Har ni funderat på hur vi kan presentera den här informationen för dem? Jag tror att en tydlig och koncis presentation skulle vara mest effektiv, där man lyfter fram viktiga punkter. Det låter som en bra plan. Visuella hjälpmedel kan också hjälpa till att betona våra förslag. Ja, och kanske skulle vi kunna ta med exempel på liknande framgångsrika initiativ från andra företag. Utmärkt idé. Exempel från verkligheten resonerar ofta väl med beslutsfattare. Lektion 13. Biljettkostnader. Hur mycket kommer biljetterna att kosta till det kommande evenemanget?
Totalt blir det $20 för varje biljett, vilket verkar ganska rimligt. Det är verkligen ett rimligt pris. Det är trevligt att ha prisvärda alternativ för underhållning. Jag håller med. En bra upplevelse behöver inte alltid kosta en rejäl summa. Har ni bestämt hur många biljetter vi ska köpa? Jag tror att vi borde köpa ett par, kanske för att njuta av evenemanget tillsammans. Det låter perfekt. Jag ser redan fram emot det. Jag med. Det är alltid roligare att dela upplevelser med vänner. Jag kan knappt vänta på evenemanget. Det kommer garanterat att bli en fantastisk tid. Lektion 14. Nya hobbyer. Hej, hur mår du idag? Jag hörde att du nyligen börjat med en ny hobby. Jag mår bra, tack. Jag har börjat måla och det har varit riktigt roligt. Det låter fantastiskt. Vad inspirerade dig att börja måla? Jag ville utforska min kreativa sida och måleri verkade vara det perfekta utloppet. Jag beundrar det. Kreativitet kan vara en så givande strävan. Det är det verkligen. Jag tycker det är avkopplande att uttrycka mig själv genom färger och penseldrag. Har du skapat några verk som du är särskilt stolt över? Ja, jag har precis avslutat ett landskapsprojekt som jag tycker blev jättefint. Jag skulle gärna vilja se det. Kanske kan du visa mig dina konstverk någon gång. Lektion 15. Strandbesök. Skulle du vilja åka en tur till den närliggande stranden i helgen? Jag skulle gärna vilja. Att besöka stranden låter som ett perfekt sätt att varva ner. Precis. Vågornas ljud och känslan av sanden är alltid uppfriskande. Plus, vi kunde njuta av lite läckra snacks och kanske spela beachvolleyboll. Det är en lysande idé. Jag kan redan föreställa mig att vi har roligt i solen. Tycker du att vi borde packa en picknick? Absolut. En picknick skulle göra dagen ännu trevligare. Jag tar med en kylväska med dryck och snacks om du hanterar smörgåsarna. Låter som en plan. Jag ser fram emot vårt strandäventyr. Lektion 16. Online-interaktioner. I dagens digitala värld kan interaktioner vara ganska knepiga. Jag håller helt med. Det är så lätt att misstolka meddelanden online eftersom vi inte kan se ansiktsuttryck. Ja, avsaknaden av icke-verbala signaler kan leda till missförstånd. Jag har själv upplevt det. Ett enkelt budskap kan tolkas fel. Precis. Emoticons kan hjälpa, men de förmedlar inte alltid den avsedda tonen. Jag har upptäckt att en vänlig hälsning kan skapa en positiv ton i samtal. Det är en utmärkt strategi. Det hjälper till att bygga upp godvill från början. Kommunikation är avgörande, särskilt i våra allt mer digitala liv. Låt oss verkligen sträva efter att vara tydliga och vänliga i våra interaktioner online. Lektion 17. Skådespelarsällskapet. Har du hört talas om det lokala skådespelarkompaniet?
Många av dess skådespelare har blivit internationellt kända. Ja, jag har läst om dem. Deras framträdanden är verkligen imponerande. Det är anmärkningsvärt hur ett litet företag kan producera talanger som får globalt erkännande. Absolut. Det säger mycket om deras engagemang och professionalism. Har du varit på någon av deras föreställningar? Det har jag, och varje föreställning har varit en härlig upplevelse. Det är underbart. Jag skulle gärna vilja se en av deras produktioner snart. Vi borde definitivt planera att gå tillsammans. Det skulle bli en minnesvärd kväll ute. Jag ser fram emot det. Att stödja lokala talanger är alltid en bra idé. Lektion 18. Visa Ventures. Jag har funderat över min kommande resa och jag insåg att jag måste säkra ett turistvisum innan jag ger mig ut på det här äventyret. Det låter verkligen viktigt. Hur länge planerar du att stanna när du väl anländer till din destination? Jag hoppas kunna tillbringa ungefär 2 veckor med att utforska sevärdheterna och fördjupa mig i den lokala kulturen. 2 veckor låter som en underbar tid. Har du redan börjat samla in de nödvändiga dokumenten för din visumansökan? Ja, jag har samlat ihop det mesta av det nödvändiga dokumentet, men jag behöver fortfarande slutföra min resplan. Det är avgörande att ha en väl genomtänkt resplan. Finns det specifika sevärdheter som du är särskilt ivrig att besöka? Absolut. Jag är särskilt ivrig att besöka de historiska landmärkena och prova det lokala köket. De upplevelserna kommer säkerligen att förbättra din resa. Har du funderat på hur du ska hantera ditt boende under din vistelse? Jag tror att det är klokt att boka hotell i förväg, särskilt under högsäsong. Lektion 19. Att fånga ögonblick. Den här utsikten är helt fascinerande. Jag önskar att vi kunde föreviga det här ögonblicket för alltid. Det är verkligen hisnande. Kanske kan vi ta några bilder för att minnas detta spektakulära landskap. Det är en utmärkt idé. Jag tror att fotografier kommer att fungera som underbara minnen från vårt äventyr. Ja, de kommer att påminna oss om den glädje vi upplevde under den här resan. Ska jag ta den första bilden? Snälla, gör det. Jag kommer att posera dramatiskt som om jag vore en berömd upptäcktsresande som upptäcker nya länder. Jag ser fram emot att se den påsen. Nu ska jag fånga din upptäcktsresande. Jag hoppas att jag inte ser allt för dum ut på bilderna. Fånigt är charmigt. Det ger karaktär åt de minnen vi skapar. Du har en bra poäng. Låt oss ta fler bilder så att vi kan dokumentera varje härligt ögonblick. Lektion 20. Karriärsambitioner. Jag är nyfiken på om du har något specifikt studieområde du lutar dig mot för din framtida karriär. Jag anser verkligen att barnpsykologi är mitt specialområde. Det låter otroligt givande. Vad inspirerade dig att välja just den vägen? Jag har alltid varit fascinerad av hur barn tänker och utvecklas. Att förstå deras sinnen känns både utmanande och givande. Jag kan förstå hur det skulle vara ett spännande område.
Vilka aspekter av barnpsykologi tycker du är mest intressanta? Jag är särskilt intresserad av hur tidiga barndomsupplevelser påverkar senare beteende och utveckling. Det är ett viktigt studieområde. Det måste vara fascinerande att utforska hur dessa erfarenheter formar individer. Ja, verkligen. Jag tror att genom att hjälpa barn kan jag göra en positiv skillnad i deras liv och framtid. Din passion för att göra skillnad är verkligen beundransvärd. Har du funderat på hur du ska förbereda dig för den här karriären? Lektion 21. Vandringsäventyr. Det låter kul. Jag har inte vandrat på ett tag och jag skulle gärna vilja följa med dig på ditt nästa äventyr. Jag skulle gärna ha ditt sällskap. Vandring är mycket roligare med en vän. Jag håller helt med. Vilka leder har du i åtanke för vår utflykt? Jag funderade på att utforska de natursköna lederna i den närliggande nationalparken. Utsikten är helt enkelt fantastisk. Det låter perfekt. Jag kan redan föreställa mig de vackra landskap vi kommer att möta. Ja, och det kommer att vara ett utmärkt tillfälle för oss att återknyta kontakten med naturen. Jag hoppas att du har hållit igång med dina vandringsfärdigheter. Jag kanske behöver låna lite av din uthållighet. Oroa dig inte. Jag ska se till att vi tar pauser för att njuta av landskapet och hämta andan. Det är en fantastisk plan. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på det här äventyret med dig. Lektion 22. Matinköp. Var brukar du gå för att handla mat? Jag är alltid nyfiken på andras shoppingvanor. Jag brukar gå till mataffären nära mitt hus, eftersom den har ett brett utbud av produkter. Det är ju praktiskt. Har du en specifik veckodag då du föredrar att handla? Jag brukar åka dit på söndagar, eftersom det ger mig tid att förbereda mig inför veckan som kommer. Söndagar låter som ett bra val. Gillar du att handla mat? Jag tycker det är ganska roligt, särskilt när jag upptäcker nya produkter eller ingredienser att testa. Det är ett härligt perspektiv. Jag ser ofta shopping som ett slit, men du får att låta mer tilltalande. Det handlar om tankesätt. Jag väljer att se det som ett äventyr i kulinarisk utforskning. Jag beundrar den attityden. Kanske borde jag följa med dig på ett matinköpsäventyr någon dag. Lektion 23. Idrottserkännande. Det verkliga syftet med den senaste händelsen var att rikta uppmärksamheten mot enskilda idrottare och tränare, snarare än regeringen. Det är ett intressant tillvägagångssätt. Det verkar viktigt att uppmärksamma det hårda arbete som utförs av dem som är direkt involverade i idrott. Absolut. Idrottare ägnar ofta sina liv åt träning, och de förtjänar rampljuset. Det är uppfriskande att se ett skifte i fokus mot de vars insatser skapar den magi vi bevittnar inom idrotten. Jag håller helt med. Att fira individuella prestationer kan inspirera framtida generationer av idrottare. Ja, verkligen. Det uppmuntrar unga människor att följa sina passioner med beslutsamhet och uthållighet. Tror du att den här förändringen kommer att ha någon betydande inverkan på idrottsgemenskapen? Jag hoppas det.
Att lyfta fram individuella bidrag kan främja en känsla av stolthet och motivation bland idrottare. Låt oss fortsätta stödja och fira dem som inspirerar oss genom sitt engagemang och sin talang. Lektion 24. Nätverksnonsens. Det är ganska roligt att tänka på hur jag av en slump hamnade mitt bland en samling chefer från olika branscher. Det låter spännande. Vad handlade mötet om jag får fråga? Det var i huvudsak ett nätverksevenemang, även om jag inte hade förväntat mig den nivå av karisma som dessa chefer skulle ha. Karisma, säger du. Charmade de dig till en affär? Eller var det bara ett utbyte av artigheter? Jag skulle nog säga att det var en kombination av båda, men jag kände mig verkligen som fisken på ur vattnet. En fisk på ur vattnet. Jag antar att de alla simmade i den djupa änden av företagsframgång. Precis. Jag famlade medan de gled igenom samtal om fusioner och förvärv. Så himla underhållande. Lyckades du bidra med något meningsfullt till diskussionerna? Jag försökte dela med mig av mina tankar om innovation, men jag är rädd att de överskuggades av deras imponerande jargong. Lektion 25. Europeiska eskapader. Jag har funderat på att ge mig ut på ett europeiskt äventyr. En ganska lockande utsikt, eller hur? Ett äventyr i Europa låter härligt. Vilka resmål funderar du på? Jag slits mellan Roms historiska charm och Paris romantiska lockelse. Båda städerna har sin unika charm. Lutar du mer åt den ena än den andra? Även om jag älskar Roms historia, måste jag erkänna att tanken på att promenera längs Seine är ganska lockande. En lugn promenad låter underbart. Har du någonsin smakat genuin fransk mat? Jag har inte, men jag kan bara föreställa mig de läckra läckerheter som väntar mig. Du måste prova en croissant färsk från ett lokalt bageri. Det är en upplevelse värd att njuta av. Jag ska prioritera det. Finns det några gömda pärlor du skulle rekommendera i Europa? Lektion 26. Sydamerikanska förslag. Jag har ännu inte slutfört mina resplaner. Vad skulle du rekommendera för en resa till Sydamerika? Sydamerika erbjuder en uppsjö av alternativ, beroende på vad du söker. Äventyr, kultur eller avkoppling. Jag lutar åt en blandning av alla tre, om det är möjligt. Absolut. Du kan börja i Brasilien för dess livliga kultur och fantastiska landskap. Brasilien låter lockande. Hur är det med vädret? Jag föredrar behagliga klimat för mina resor. Vädret är generellt ljuvligt, särskilt under torrperioden från maj till september. Det passar perfekt in i mitt schema. Hur är det med aktiviteter? Du måste utforska Amazonas regnskog. Det är ett äventyr utan dess like. Amazonas. Det låter verkligen spännande. Vad mer rekommenderar du? Lektion 27. Spöklika uppenbarelser. Har du någonsin funderat över spökena från ens förflutna, nutid och framtid? Spöken, säger du. Det låter ganska existentiellt.
Vad föranledde denna reflektion? Det verkar som att jag har hemsökts av minnen som påminner mig om mina tidigare beslut. Spökena från vårt förflutna kan vara ganska ihärdiga. Har de förmedlat någon visdom till dig? Ja, verkligen. De har visat mig hur mina val har format mina nuvarande omständigheter. Det är ganska djupgående. Det är viktigt att förstå vårt förflutna för att kunna navigera vår framtid effektivt. Absolut. Framtiden känns skrämmande när man inte har försonat sig med sitt förflutna. Kanske borde du omfamna dessa spöken. De kan vägleda dig mot en bättre väg framåt. Det är en trösterikt tanke. Jag antar att de fungerar som påminnelser om lärdomar. Lektion 28. Hälsosamma val. Jag har nyligen insett att jag borde införliva hälsosammare mat i mina måltider. Det är ett berömvärt beslut. Vad inspirerade denna förändring i dina matvanor? Jag antar att jag blev trött på att känna mig slö och bestämde mig för att det var dags för en förändring. Ett klokt beslut. Har du funderat på vilka hälsosamma livsmedel du skulle vilja prova? Jag funderar på att experimentera med mer frukt och grönsaker, kanske till och med lite quinoa. Quinoa är ett utmärkt val. Det är både näringsrikt och mångsidigt. Jag har hört att det är ganska mättande. Vilka är dina favoritrecept för hälsosamma recept? Jag tycker om att laga en livfull sallad med blandade grönsaker, körsbärstomater och en citrusvinägret. Det låter uppfriskande. Jag måste testa det. Lektion 29. Vänskapens natur. Har du någonsin undrat varför vissa individer blir dina goda vänner? Det är en spännande fråga. Jag tror att det ofta handlar om gemensamma intressen och ömsesidig förståelse. Det är verkligen fascinerande hur vissa kontakter utvecklas utan ansträngning medan andra kräver ansträngning. Vissa vänskaper känns som menade att vara, medan andra tar tid att odla. Jag håller med. Vilka egenskaper anser du vara avgörande för en varaktig vänskap? Förtroende är av största vikt, tillsammans med förmågan att kommunicera öppet och ärligt. Tillit och kommunikation, det är definitivt grunden för en stark relation. Dessutom kan humor göra underverk för att stärka dessa band. Humor. Sannoliken. Det tillför ett lager av glädje som kan göra även vardagliga ögonblick minnesvärda. Lektion 30. Praktikplatser och insikter. Jag studerar just nu företagsekonomi och får praktisk erfarenhet genom praktikplatser. Det låter fantastiskt. Praktikplatser kan ge ovärderliga insikter i den professionella världen. Ja, verkligen. Jag har lärt mig så mycket om företagsdynamik och lagarbete under den här tiden. Det är fantastiskt. Vilka specifika färdigheter har du utvecklat genom dessa praktikplatser? Jag har förbättrat mina kommunikationsförmågor och lärt mig att hantera projekt effektivt. Det är avgörande färdigheter inom alla områden. Har du stött på några utmaningar längs vägen? Absolut. Att navigera i kontorspolitik kan vara ganska knepigt för någon som är ny i miljön. Jag kan föreställa mig det.
Att lära sig att balansera professionalism med autenticitet är en känslig handling. Det är det verkligen. Men jag tycker det är givande att ta itu med dessa utmaningar direkt.